Rickard Olssons extrema beslut för kroppen, rakaste vägen mot döden. Rickard Olsson har tagit ett beslut för hälsan och nu är resultatet uppnått. Allt det där som sladdrade och hängde där borta, säger han till Hänt. De senaste 5 veckorna har Rickard Olsson, 57, legat i hårdträning. Det är tillsammans med företaget Rivstart som han fått ett skräddarsytt schema och allt har gått som på räls. Nu är det bara några dagar kvar och resultatet är uppnått, säger han glatt till Hänt och fortsätter. Det där kan jag verkligen rekommendera. Jag gjorde ju 16 weeks of hell 2019 så jag vet ju ungefär vad det går ut på. Men Rivstart inför sommaren här var perfekt. Rickard Olssons lycka, resultatet är uppnått. Resultaten som Rickard ville uppnå är nu uppnådda. Men det handlar egentligen inte bara om vikten, utan även att må bättre rent mentalt. Allt det där som sladdrade och hängde där borta, säger han och utvecklar. Vikten spelar inte så stor roll, jag tycker mer att det där som hänger och sladdrar, det är det man vill bli av med, så jag ser ungefär likadan ut som superkroppen 2019. Träningen har också lett till positiva tankar. Det är jättebra, det har gått fantastiskt. Man tänker glada, positiva tankar och det där kan jag rekommendera till alla. Det är inte så jobbigt som många människor tror. Det är så enkelt när man väl får ett schema att förhålla sig till. Det är bara att förhålla sig till schemat så kommer resultaten, berättar Rickard. Rickard om superkroppen, så mår han idag. Nu under påsken har han dock fuskat lite, nu berättar Rickard varför. Det var tungt, men nej, jag har inte ätit godis. Men fuskat lite har jag gjort, det kan jag säga. Men det är också för att resultatet är uppnått liksom. Jag har ingen ambition att läffa ner mig så att jag har ett rispapper på magen. Det behöver man inte göra. Rickard berättar också om utmaningarna inför att man ska dra igång med Rivstart. Jag kan varmt rekommendera det till alla, för det är liksom ingen stor tröskel att komma över. Framför allt alla som tränar mycket men inte går ner, eller så äter de mycket men går inte ner. Det handlar om att sätta ihop träningen och maten och promenaderna, och då kommer resultat, säger han till Hänt och fortsätter. Det enda sättet att nå resultat när det gäller vikt, fett och hälsa, det är det där schemat. Rickard har även delat med sig av beslutet för kroppen på Instagram. Stretar på, 10 dagar kvar i Rivstart Sverige. Måste hylla min kropp, alltså vad den ger tillbaka när jag tar hand om mat, träning och rörelse. Hela kroppen, inklusive knoppen, blir glad och tänker snabba och goda tankar. Det kommer en positiv energi jag inte upplevt på många år. Nu jävlars du, 2024 ska Olsson ta revansch. Efter detta program börjar nästa. Resan mot New York Marathon. Jag har alltid tyckt att scheman var tråkiga och sagt att ett schema är rakaste vägen mot döden. Jag har ändrat mig i det här fallet. Ett schema är snarare vägen till ett längre liv. Peace out brothers and sisters. Nu ska jag till gymmet. Powerwalk 50 minuter avklarat. Sedan är det till att göra matlådor och förbereda sig inför slutspurten av rivstarten på 2024.